det. Sitter fan i bilen igen. Yes. Men hörru, vart ska vi? Till Smögen, va? Snyggt. Då blir det ju Amaze Festival till Steve Angelo, Otto Nels, Vidland, Rebecca Fiona, Adrian Lux, Albin Myers och jag tror jag glömde bort en jävel. Betalningen och sånt, det gör vi ju direkt när vi kommer dit i alla fall. Ja. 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 When I wake in the morning, I smile to myself like I'm thanking God. Shit, no more folks like Jonathan. When you gonna grow up and get a job? 'Cause I made that job. No, Steve, that job's kept me hungry and foolish. It's the coolest. I'ma dive in like Kendrick and drink some rum in the pool, bitch. Or beers on the roof. It's the workaholic and the magic sun. Till the Esky is empty. Shit, what's life if you ain't having fun? So forget your age and those walls. I'm bursting through that maze. On top of the tour bus in a Teen Wolf mask, surfing USA, and we got that baggage packed. Happy gas, blast and blast. Yes, I can dig it. So I joke like Tom. Nu är vi framme. Vad heter våra ställe? Hummen. Hummen heter det. The Hum. Nu är vi bara packar ur bilen. Har lite grillkrydd där i min bagageluckan. Det luktar grillkrydd i min bagageluckan. Spännande. In a fool, no shame, I came, I shat in the pool. Yeah, better pass that blunt, I'm about it. You can ask my mum, she'll tell ya. I'm psycho, mate, my ideas make your light bulbs break. I make it look so damn easy when I rock that Borat mankini. Fuck what they say, you don't miss your chance to eat chocolate cake with your... Vi är framme, har jag sagt det 3 gånger. Han sprang in hit, han ville inte sova tillsammans med mig. Så han var tvungen att gå in hit när jag var på att parkera bilen och sära på sängen. Snacka om fobi och ligga med mig. Eller ligga med mig. Var ska du? Hända bärs, hända sprit. Ja, men då så. Allting gott. Nu ska vi byta om, sitta, göra oss snygga, vad som helst. Och sen kanske vi skulle dra oss in och kolla utslagarna. Om vi nu gör det, vi vet inte. Alltså jag har bara de här skorna med mig, fuck. Annars så skit i det, vi går bara in, vi ska träffa Viktor och dem sen. Fästa ihop. Så löser vi resten. Kör vi. Nu, det är lite stökigt, men jag ska visa er ungefär hur det ser ut i det här cribbet. Vi går ut från balkongen nu. Det känns en slags påse. Och sen 200 spänn. Den som förlorar måste skylla den andra. Victor Sorondo, han är skyldig Erik typ 3 och 6. Och det är en slags påse. Nu är de tur. Om jag vinner, då är jag glad. Vinner sen är jag skyldig mot 400. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vill du köra? Kvitter brummet igen på 3 och 8. 3 och 8. 6. Jag kommer ta sten. Jag kommer ta sten. Det är sten. Då är det lika. Då är det jag. Jag vet inte på lika. Nej, jag är inte. Vi måste ha en liten film. Yeah! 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 Hallå! Grattis, by the way. Här har du present från oss. God. Nu oh kör vi. Hur känns det vi är äntligen här? Jävla grepp! Då är vi här. Och det har slutat att regna. Kan du tänka dig? Vi har två vackra damer här. Vi gör oss redo för... Amaze! Vi är redo. Jag ska gå in och kolla trycket här inne. Ska vi se. Det har slutat regna. Ja, det gör. Ja. Då lär vi ju dra till... Festival. Vad heter den då? Jag vet inte. Jag har faktiskt ingen aning. Jo! Han är flyg inför kameran. Han är jättegod. Vad heter den då? Festivalen? Vem av dem?
vi ska, jag vet inte. Vart ska vi? Vi ska till Amaze. Ja! Fucking Amaze! Okay, är ni redo då? Amaze, jag är redo. Du där borta, du försöker hålla lite anonym. Erik. Hej. Sök. Jag må leva. Jag fyller 25. Hurra! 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 Det är vi grabbarna grus här på väg ner till, vi är faktiskt på väg till, vad fan heter det? Amaze Festival. Okej. Här är Mattsson. Hej. Nej, man tappar en 500-lapp. Ja, det är min. Det var jag. Lite lång kö, men man hör ju musiken och snart är vi inne.